Santa's got a list and he's checking it twice. All kids are naughty, none are very nice. Happiness and love are cheap at any price. On the holidays, the flames will melt your ice. Idag är det den 21 december och det är bara 3 avsnitt kvar utav världens antagligen bästaste julkalender. Jag har begett mig till Svängsta och ABU Garcia för att presentera det här programmet därifrån. Idag ska vi titta på ett riktigt, riktigt fräckt klipp med en ruskigt stor fisk. Vi ska göra ett härligt pyssel med lite gäll, genomskinlig gäll och ett bete i. Det här kommer ni gilla jättemycket. Och vi ska lotta ut 2 stycken otroligt fräcka rullar till 2 stycken otroligt glada vinnare. Vi kör. I dagens klipp ska vi åka till USA och titta när den här herren drar en fruktansvärt stor fisk på ett fruktansvärt litet spö. Jag är livrädd när jag tittar på det här klippet att det ska gå sönder. Jag vet inte hur du kommer känna. Men ni får se en liten bit på det här. Och resten av klippet ser ni självklart på tackelsnack.se. Och där höll Linus på att ramla. Eller hur, Linus? Yes. We're recording. We are recording. Check this out. And we've got the video to prove it. Right into this front of the page is cold, right? Oh, yeah. I figured the top one would just come off the butt, but it's doing good. Yeah. The thing about light stuff like this, the fish don't get fresh, so they don't pull. Uh-oh. Jack Frost chilling, the cock is out, and that's what Christmas is all about. Dagens julpyssel består utav 2 delar. Det börjar här i ABU-shoppen i Svängsta och det avslutas hemma min mancave i Partille. Till dagens pyssel behöver jag ha 3 stycken små gulliga beten som känns lite juliga. Och då har jag hittat de här. Jag har hittat ett svart och guld. Visst var det fint? Jag har hittat ett silver med röda prickar. Det ser ut så här. Visst var det fint? Och jag har hittat ett som ser ut så här. Det är koppar och rutt. Blir det mer juligt än så här, så säg. Vi beger oss hem till min mancave, så syns vi där exakt nu. Och som av ren magi så sitter jag här hemma i mancaven i Partille och tar vid där jag slutade i Svängsta. Jag har ångrat mig lite grann. Jag kommer inte använda 3 stycken bete, jag kommer använda 1 bete. Och jag väljer det här svarta, jättefina här. Och jag ska skapa någonting som jag kallar för bottennapsjulljus. Då tar jag en pinne och sätter fast trekroken i botten. Och sen så ska jag superlimma fast det här betet här uppe. Som vanligt superlim, jag älskar superlim. Så här. Och så ska jag doppa ner det här i sidan på ljuset. Och sen så ska veken komma upp här. Så att det ser ut som att vi har fått ett bottennapp. Och när vi sen ska få loss betet så är det när ljuset har brunnit ner. Då kan vi få loss betet. Så vi kan kalla det även tidvattens bottennapsjulljus. Så kallar vi det. Tidvattens bottennapsjulljus. Den får ligga här och gotta till sig. Så går vi upp och gör i ordning själva ljuset. Så får ni se hur det går till. Nu kör vi. Santa's got a list and he's checking it twice. All kids are naughty, none are very nice. Happiness and love are cheap at any price. On the holidays, the flames will melt your ice. Här har vi våran ljusburk. Vi tar vårat bottennapp och stoppar ner här på sidan så. Sen så ska vi ta våran veke. Så här. Ska vi se hur hög vi kan behöva här då. Säger någonstans där. Hej! Hej! Ska jag få lite ljus?
Åh, kan jag få låna den utav dig då? Åh, tack snälla. Tack så mycket för hjälpen. Varsågod. Då tar du eran veke så här. Vi tar lite superlim här också, tycker jag. Man kan aldrig ha för mycket superlim. Sätter vi lite superlim här i botten. Och så ner typ i mitten. Här någonstans. Typ där. Så där blir jättebra. Tar min pinne. Och bara lägger rakt över i mitten här. Så här. Den här ska hålla fast nämligen. Hålla fast veken sen. Så att veken inte åker ner. Nu ligger allting här i. Ser ni det? Våran tidvattens bottennappshjulljus. Då tar vi den här som vi har smält upp till 85 grader. Och så häller vi i våran ljusvätska här i. Så här. Och låter det rinna ner allting här i ordentligt nu. Det kan hända att jag ångrade mig lite grann nu. När jag har träbitar i ett ljus. Jag vet inte om det var jättesmart utav mig. Om det var det absolut smartaste jag har gjort i hela mitt liv. Men när ni gör det här hemma så använd inte träbitar. Ska vi vara överens om det? Så, veken är på plats. Då snurrar vi den bara lite grann så här. Så att den hålls uppe. Oj, oj, oj. Nu ska bara den här in i ugnen. Höll jag på att säga. I kylen. Och bli kall. Så kommer det här stelna och bli ett jättefint ljus som ni kan elda på sen. Jag kommer avsluta det här lilla segmentet med en bild på hur fint det är när det brinner. Ser ni bottenlappen där nere? Där är det. Gud vad fint. Det här kan ni göra allihopa. Ni köper den här burken på Panduro. Så går ni hem och gör alldeles egna juleljus tillsammans med barnen. Titta här vad fint det är när det brinner. Jack Frost chilling, the cock is out, and that's what Christmas is all about. Det här har ni väntat på hela programmet. Robbos rimstuga. Detta episka segment. I dagens rimstuga så kan ni vinna 2 stycken rullar. 2 helt nya heta rullare från ABU Garcia. De här finns inte ens på marknaden ännu. Nyheter för 2017. Vi har Silvermax med 6 stycken kullager, en bromsstyrka på 6,4 kilo. Vi har Blackmax med 4 stycken kullager och en bromsstyrka på 6,4 kilo. Det är helt galet. Och hur gör ni då för att vinna de här? Jo, ni gillar det här inlägget. Ni delar julkalendern på eran sida. Och ni skriver svaret på rimmet. Och här kommer rimmet. Är ni redo? Ibland när jag bakar så blir det ingen bulle. Men det spelar ingen större roll. För jag har just vunnit en. Ni gillar inlägget. Ni delar julkalendern på eran sida. Och ni skriver svaret ner i kommentarsfältet. Så har just du chansen att vinna en av de här 2 ruskigt heta nyheterna för 2017. Tack så mycket. Det var allting för mig här idag nere från Svängsta. Ha det gott allihop.